Ja, jag heter Björn Ståby och jag är född 1940, så för närvarande är jag 66 år. Det här är våran gård som vi har här. Det är en avstyckad bondgård, gammal bondgård från Hälsingland, eller i Hälsingland. Och jag flyttade hit 1963, så jag var 23 år gammal. Och det här är Lisa Rydberg. Och ja, man brukar inte säga så här att elev och lärare, utan det är mera vi har spelat ihop sig. Ja, jag lärde väl känna dig. Jag vet inte hur gammal du var då. Nej, jag gissade att det var 11 kanske. 11, ja. Ja. Och så vi har ju haft kontakt och spelar då och då ihop. Ja, du får presentera dig själv och tala om. Lisa Rydberg alltså. Född 1978. Och ja, har spelat sedan jag var 5-6 år. Och som sagt träffade Björn några år senare. Och ja, så blev det min spelmanspappa. Ja, det var väldigt trevligt. Lisa har ju haft som mål, kan man säga, att kunna spela både klassiskt och låtar. Du har ju varit spelman från början, men även lilla utbildare i klassiskt. Ja. Och att kunna kombinera det, det är inte så lätt. Nej, det är kul. Ja. Nu har jag börjat spela barockmusik och det tycker jag, då är det ännu roligare och lättare på något sätt. Ja, när man har den här spelmanstraditionen. Det var någon som påstod för några år sedan att, för några hundra år sedan, då var den klassiska traditionen mer likt som ungefär som svensk spelmanstradition är idag. Man lärde sig av varandra. Man hade vissa sätt att spela på, kanske dialekter och allting som alla kände till. Och så när man tecknade upp låtarna, då behövde man bara göra liksom ett skal. Sen visste alla hur man skulle spela. Ja, vi har spelat lite, min släkt är från Orsa, kan man säga. Orsa, Mora. Och det är ju en dalatradition. Orsa-låtarna är ju ganska speciella. Och så det är det som jag har haft från grunden. Så min läromästare, han hette Gösse Anders. Först var det min far, naturligtvis. Han var Orsa-spelman. Och sen blev det då Gösse Anders som jag träffade redan som barn, kan man säga, och upptäckte att det var fantastisk musik. Och jag tror att jag minns precis när det var, jag var 11 år, och när det bara, det var som ett slag i huvudet när jag plötsligt fick höra honom spela Orsa, storpolska. Ja, det var musik verkligen det bästa som jag hade hört då. Så att jag beslöt att så där ska jag spela. Men sen har jag spelat med Rättviksspelmän. Min farsa, han hade ju, flesta av hans kompisar var ju från Rättvikstrakten, kan man säga, Rättvik och Leksand och så där. Och vi hade en villa i Bromma. Så de flyttade ner under kriget. Och så att jag föddes i Stockholm.
det var ju väldigt bra med den här villan, för man störde ju ingen. Så att alla hans kompisar som var nere och studerade i Stockholm, de kom ju hem till oss och spelade på nätterna. Så att jag kom liksom inte undan den här musiken. En spelman som har betytt väldigt mycket för mig, det var rätt spelmannen Burtas Hans. Som redan från när jag var ung grabb och ända upp i att jag var 17-18 år, så träffades vi regelbundet och spelade. I Stockholm? I Stockholm. En gång i veckan. Och då fick jag liksom sitta och spela stämmer och det är någonting som man, ja, man måste öva sig på om det ska bli någon form av också improvisation i det, lite fritt. Det kan alltså vara imponerad av Paul Olles andra stämmer då. Och vad det gäller Orsa-musiken så där fanns det inte just något stämspel, kan man säga, annat än Jösse-Anna. Och Jösse-Anna och hennes far då, de gick till en, jag tror han var organist i närheten där, som då hjälpte dem med de där andra stämmorna som Jösse-Anna gjorde. Och de var ju enkla, väldigt effektiva och passade väldigt bra till Orsa-musiken. Annars så, när Jösse Anders spelade med sin bästa kompis då, som hette Jämpolle. Ja, det är Jämpolle, ja. Då spelade Jämpolle på oktavfiol. Och alltså han spelade oktavstämmer. Så nästan alla inspelningar som finns med Jössa spelar de oktav. Det är bara, tror jag, som jag har hört då, som är inspelat, det är hans dotter som spelar stämmer på en 5-6 låtar. Men det har blivit lite stilbildande, kan man säga. Så att de ska inte vara lika utsmyckade Orsa stämmerna som Rättvik och Leksand, där de ska vara. Ja, ska vi spela någonting? Ja. Jag pratade om Paul Olle här. Han hade... Det var ju verkliga idolen. Han var ju den spelman som förde in, kan man säga, ett friare spel vad det gäller stämmorna. Med ganska mycket improvisation. Och han var ju rättviksspelman från Östbjörka. Men han spelade inte som de andra rättvikarna, utan han hade mera, ja, vad ska man säga, ett snabbare, mer tekniskt spel. Och han hade en svåger, heter Rosén, som var från Ore. Och han tyckte att det var så mycket spelmän i Rättvik, och så det var så upptaget där med Rättvik-spelet, så att. Men Ore, då var det inte just någon som tog hand om Ore-musiken. Som hans har kommit i kontakt med då genom sin svåger. Så han tänkte, det ska jag ta. Det ska bli mitt område. Och då tyckte han att han kunde göra som han ville med det. Och det gjorde han också. Så att han införde någonting som man kallar för ormtungestråk. Och det är någon slags, jag vet faktiskt inte var han fick det ifrån. Kan det vara en inspiration från Irland? Ja, men det kan det vara faktiskt.
Men den utförs på ett helt annat sätt. Så att, jag har ju spelat med irländare och skottar och så. Och de kan inte spela de här stråken. På grund av att de tas på ett annat sätt. Och jag kan visa det. Alltså, så låter det. Så låter det där när det är liksom långsamt. Mm. Och grejen är att du måste fortsätta med samma stråk när du går in i den som du det stråk du har. Du får inte byta stråk där, utan du måste på den första tonen måste du fortsätta. Mm. Där byter du. Mm. Och då blir det, till slut så blir det bara ett. Till exempel. Mm. Och irländarna, de gör, alltså jag snackar med Ali Bain, jag är rätt ute där. Ja, okej. Okay. Han byter stråk där. Så fort man går in på den där så byter han stråk när man går in i den där. Mm. Och det gör det att är man van vid det, då är det nästan omöjligt att inte göra det. Mm. Så det är en vanans makt. Ska vi spela någon sån där... vi spelar några låtar utav på med pålolig stil, va? Mm. Mm. Ta tandverken som Paul Olle själv har gjort. Liksom. Mm. Hans hustru som han gjorde en skänklåt. Astrids skänk. Ta den. Okay.
man tänker lite på polo eller så börjar man liksom spela lite grann som honom. Mm. Det är det som är fördelen om man har spelat med en spelman. Mm. Och inte bara lyssna på en skiva. För då, ja, det är som att man kommer in i en annan person på något vis. Mm. När träffades ni? Ja, jag träffade ju alla de här som spelmännen från den generationen träffade jag redan som jag var 8 år. Men man kan säga att sen jag började spela med honom, då var jag nog en, ja, jag var nog 17-18 år. Och då var det, förstås, man var stämmig när man var ute efter. Och det var så roligt för att när han spelade med någon annan, då lyssnade man bara på stämman. Så stämman blev liksom den första stämman. Och det var väldigt inspirerande att spela med honom. Han var fantastiskt samspel. Och han kunde spela med vem som helst. Som du. Ja. Ja. Utan till Paul Olle. Vad sa du? Rappalrönningen. Rappalrönningen. Ja, han heter Paul Olle. Han heter ju, vi ska kanske säga det, han heter Dyrsmeds egentligen. Olof Dyrsmeds. Men det var för svårt att säga det. Så det blev Paul Olle. Rappalrönningen, ja. Mm. Känner du till någonting mer om det namnet? Nej, det gör inte. Nej, det gör faktiskt inte jag heller. Ja, vi testar det. Ja. Mm. Så jag kommer på. Ja. Jag börjar så. Okay.
ibland känner man liksom att ja, nu är det dags för andra. Mm. Eller hur? Mm. Jag ska hatta lite. Ja. Jag tror vi, när spelade vi sist i Tokyo? Ja! Var det det? Ja, nu ska vi se. Verkligen? Och 10 år sedan? Är det så illa? Ja. Ja, det är nog... Ni hade spelat på 3 år tillsammans? Ja. Det är nog så. Mm. Och sen kom ju du klockan 3 natt. Ja, det var inte så mycket. Det är rätt märkligt egentligen. Mm. Alltså att ni kan spela ihop. Jo, men man lyssnar på varandra. Det är en speciell sak kanske med svenska spelmän. Att man behöver inte ha spelat ihop egentligen. Mm. Utan man kan spela direkt bara man känner till låten. Alltså. Ungefär hur den går. Mm. Ja, ska vi, och hemligheten är det att man lyssnar på varann. Mm. Man lyssnar på varann mer än man lyssnar på sig själv. Mm. Ska vi spela lite ors eller? Mm. Det är så här att det fanns 2 låtar som han väldigt gärna ville lära sig. Och det var de kallade systerpolskorna. Och det var ju efter Gössa då som han spelade de där. Och varför de heter systrar, det vet jag inte. Men på något vis så var de tydligen gav samma intryck eller någonting sånt där. Men egentligen så är de inte lika. Mm. Och då... På den tiden, vet jag, då var det... Nu finns det väldigt mycket systerpolska. Ore har systerpolska. Det dyker upp lite överallt. Men då var det de där 2. Så att... Och en av de där systerpolskorna, de använde Alvén i sin... Den förlorade sonen, tror jag. Mm. Så är det fjolsolo där. Så att den stackars första violinisten från Italien eller någonting, han ska spela norska polska. Vilket var ofta framkallat bryderi naturligtvis. Ja. Men jag var själv på den debutkonserten på Den förlorade sonen tillsammans med min far. Och då vet jag, då berättade de att på genrepet då hade det var en italienare som var första violinist där, kapellmästare. Och han visste att det var folkmusik. Så han hade ju tänkt någonting kanske med italiensk. Mm. Hur låter Italien? Oh, okay. Och då hade han slagit av Alvén, för Alvén dirigerar själv den där. Och han har sagt, du ska spela som Gösta Anders. Vilket var, ja, det var ju liksom fräckt. Ja. Och, men det var väl lite skämtsamt också. Men han blev ju ganska förtvivlad. Men då fanns det faktiskt en spelman som satt med i orkestern. För det... I alla orkester så fanns det alltid någon som höll på med folkmusik också som visade lite. Jag vet inte faktiskt om det var Ole, men det var Ole som har berättat det här för mig. Mm. Ole gjort. Så det rättar till sig lite grann. Mm. Men ska vi spela den polskan då som ungefär som Gösta? Mm.
systerpolska nummer 1, kan vi kalla det. Så här när jag har lärt mig den där systerpolskan så tyckte jag nästan att den andra polskan var finare på något vis. Mm. Och att det var konstigt att Alvén hade valt just den här. Men sen har han faktiskt kommit för mig i längden så vinner den här. Mm. Men den är, det är just det där början, vet du. Det är fantastiskt egentligen. Sen Jasana, va? Hon spelar, de hade mycket, de har de här i mellan repriserna så har de ju ett extra stråk. Mm. Och det där har ju varit lite olika teorier varför. Mm. Och det är så att de säger att ja, men det var för att dansarna skulle hinna ta ut svängarna och sånt där. Men alltså, jag tror inte på det där. Därför att jag tror att det är någon som har inte kommit ihåg andra reprisen. Eller någonting sånt där. Va? Så att och fått, ja, vinna lite tid. Och så har de gjort något sånt där extra språk, va? Och kanske flera sådana. Bara för att dansen ska fortsätta. Ja, för man avbryter inte en dans. Nej. Och så är det någon som har kommit fram och säger, hör, vad fint det där. Det där ni gjorde där. Mm. Och så har de börjat använda det. Det tror jag. Ja. Det är väldigt typiskt för Orsa. Ja. Eller det finns väl inte? Nej, då fanns det inte annat än Orsa. Men nu har man börjat använda det lite. Mm. Det har smittat av sig lite. Och sen framförallt så använder man det mer i mer låtar, Orsa-låtar nu. Så man kan lägga in det där lite var som helst. Mm. För att markera Orsa. Nej. Ja, jag tror det. Det vet jag och Jonas Knutsson. Ja. Vi lärde oss den här Hambreus-påskan. Ja, ja. På varsitt håll. Mm. Och då var vi lite oense om, är det ett sånt där extra stråk där eller inte? Mm. Han vill gärna ha det. Ja. Han har annars lite. Och jag trodde, ja, jag har inte gjort så. Han fick samma nivå. Ja. Ja, men det är riktigt. Att, att det är viktigt att man känner friheten där. Att man, var och en gör ju låten på sitt sätt i alla fall. Det är bara, det är så ska det vara. Mm.
Men då när man gör de där extra stråken, då kan man i stämman... man ändrar tonen där, va? Så att det blir... Det gjorde jag Sanna. Den andra kysterpolskan... Det var... Och den här figuren som kommer ju... Så slutar den uppåt. Alltså första... Andra... Och sen kommer... Pröva att spela första bägge två en gång då, och så går jag över på stämma sen. Mm. Ja, mm. När Pålol gjorde andra stämmet till Orsa, när vi spelade Orsa, då blev det Pålol. Men det blev fint det också, men det blev inte Orsa. Nej. Utan det är väldigt vad det gör med andra stämma. Man kan påverka färgare alltså, och låten. Det fanns... Det är liksom inte Pellar också, Pellarmor, Pellar Anders, tysk kompar. Och Pellarmor, hon heter Pellar Anna. Och Gösse, han träffade faktiskt Pellar Anna i sin ungdom. Då var hon med och spelade dans någonstans, och då skulle hon vara med, och hon sjöng. Och det led på rösten på Gösse som han inte gillar den och vidare. Du ska dömda vara med och... Ja, förmodligen så kula hon nästan. Du vet, originaltonarterna över fjol, de passar inte att sjunga till. De blir för högt. Ja. Så då måste de lägga in den starka rösten. Så det ska ju genom märg och ben förstås. Men det hade varit intressant om det hade funnits någon sång mera bevarat ifrån Orsa, för att förmodligen så
väldigt många låtar som har överlevt på grund av sången. Mm. För de fick inte spela fiol, det var en religiös väckelse där i 1800-talet. Mm. Och så Göstas far fick inte spela fiol. Och inte hans farmor heller, alltså överhuvudtaget de äldre släktingarna. Mm. Så att de har han efter sång, kan man säga. Mm. Men när han växte upp då var det... Ja, nej, det var, han fick inte helst det där fjol, men han gjorde det ändå. Mm. Ja, han var olydig. Så att sen bröts det väl det där. Det var fler och fler som började spela. Mm. Men under några år då var det hårda bud. Mm. Fick de spela i, fick man förstås inte spela i kyrkan? Nej. Nej. Alltså det är också det här med brudmarscherna, va? Jag vet inte om det var lika i alla kyrkor, men för det mesta så spelade de inte kyrkan, utan de tog emot brudparet efter vigseln då på trappan, och så gick de hem hela folket, och så hade de en fest hemma. Så att de här brudmarscherna kunde gå ganska fort. Mm. Så att alltså min farsa, han sa det att de tog på hans tid då kunde de göra brudmarschen in i kyrkan, och då gick de sådana dubbelsteg, så de stannade på varannat steg för att det skulle gå långsamt. Ja, ska vi ta Bläck och Anders, va? Det är ju den också den stora spelmannen som har det mest låtar efter, kan man säga. Och han var född 1832, tror jag. Och hans läromästare, han hette Martin, och dog väldigt ung av någon sjukdom, alltså sån där som härjade då. Mm. Och honom vet jag att Bläcko lärde sig mycket av, så förmodligen så övertog han en del av hans repertoar. Men han gjorde... Han ville inte gärna lära ut sina låtar själv, Bläcko. Han var ogin på det. Mm-hmm. Utan han ville ha dem... Jag menar, han tjänade väl lite pengar på det där och spela på bröllop. Och så han ville inte gärna lära ut, som sagt, till andra. Så fort han såg en spelman stå och lyssna, så då började han på att konstra till låten. Och han bytte repriser och gick in på andra låtar, kanske. Mm. Och jag vet, Gösta, han tog ett exempel på en av de kända Orsa-låtarna som heter Vallåspolskan. Mm. Den där. Mm. Och då kunde han liksom spela andra reprisen så här. Så går ju andra reprisen, va? Mm. Då kunde han spela så här. Exempel. Så, men man pratade mycket om det där. Men
Då kallar de den här för omvända Waldorfpolska, för det finns en första repris till den här som går så här. Så det börjar helt annorlunda. Nu ska vi ta den omvända Waldorfpolskan som då. Ja, men som sagt, det fanns den där Pellar Anna och Pellar Anders, och de var dina syskon. Och det finns två låtar efter henne då. De bär i alla fall hennes namn. Den ena heter Pellar Anna och den andra heter Pellar Mor. Ska vi ta Pellar Mor? Mm. Thank you.
konstigt i repriserna. Mitten grejen är ju bara... En gång. Sen går man... Orsavals då? Mm. De tror att ja, vi har resonerat mycket om att det finns många fina orsavalser, alltså att de har så, är så speciella i sin melodik, och förmodligen så är det långdans, gamla långdanser som är omgjorda till vals. Mm. Och en del då utan där långdansarna blev polskor också, kan man säga. Men det, då snabbade upp dem lite grann så blev det vals. Alltså, när det blev populärt med vals. Vad ska vi ta för någon då? Okej, ska vi spela... Vi kan turas om jag spelar stämma då. Du får spela stämma först då. Thank you.
träbens... Sen var det var en annan bit fasen, var det då? Ja, den där som han har gjort till sin son. Fredrik. Thank you.
Vad heter du? Jakobsmarschen. Hör du vad... en ovanlig vals. Ja. Vad heter den nu? Majas brudvals. Ja. Mm. Jag tänkte att jag skulle hoppa på andra där, när jag började spela första, men det gjorde jag inte. Jaha. Mm. Nej, det var envis. Ja, jag fattade inte vinken. Hörru du, vad ska jag säga? Jo, den här den som har den där fina som har gjort. Thank you.
vacker melodi. Ja. Den heter Blåvinge. Och det är Jonas Olsson. Och han gjorde den till en god vän, var det till Hans Ers. När han fick, ja, han fick en dotter. Så gjorde han den. Vackert. Mm. Blåvingen. Mm. Min fjäril. Min fjäril. Vill du spela Bengans Ulvar? Ja, det kan jag. Ja. Den har Perssons, Olsson och jag gjort till Bengan Jansson. Mm. Mm. Okej. Okay. Stämmer första eller? Nej, du får spela första då. Man bara spela en gång, andra gången då. Mm.
bli för långa annars. Mm. Ja. Det är fint. Ja. Men det är ovan i alla fall. Det är ingen annan som spelar. Nej. Jaha. Kommer jag ihåg den där? Ja. Erik. Och han är en hälsingespelman som var en av de skickligaste dansspelmännen som fanns här i början på seklet då. Och han bodde precis bara några hundra meter härifrån. Och han, alltså även store Jon Erik Öst som bodde i Raningen här. Och det andra hållet, alldeles på andra sidan Ljusnan, ville spela med honom. Och han gjorde väldigt egna låtar, alltså udda, som inte liknade några andra. Och han hade, det var två saker som blev konstigt med honom. Det ena var att han ville absolut inte bli fotograferad. Så att det var någon som sa det att om man verkligen vill ha en smäll, då ska man försöka fotografera honom. Då åker man på stryk. Men det finns ett enda fotografi från när han var, jag var, kan han vara
18 år. Det har jag ett litet fotografiet här. Men, och sen var det andra att han, jag tror han bara var någonting på 34, mellan 30 och 40 år. Då satte han sig på, råkade sätta sig på sin fjol, så det brakade ihop. Sen var det slut. Han, då skämdes han så mycket så han slutade spela. Men det här är alltså en av hans låtar då, Grus-Erik. Märklig låt. Ja, det. Mm. Du spelade någonting alldeles när du kom in här. Vad var det? Det var någon färs låt, var inte det? Mm, alldeles nyss. Ja, alltså precis första låten som vi tog. Vi kände på fjolen. Ja, det var Börje Sola. Var det? Ja. Thank you.
du, någon är fin. Mm. Det var Börje Sol i augusti. Den här fick vi spela så. Vem har gjort låtarna egentligen? Mm. För det mesta så är det efter någon. Men ibland så är det någon som påstår sig ha gjort någon låt då. Och från början så trodde vi väl att det var Monis Olle. Efter Monis Olle. Men sen Seb Anders, en ung inte ung längre. Han är från Rättvik. Mm. Min generation. Och han påstår att det var hans far som har gjort den här låten. Mm. Så att, och det var Seb Jon. Seb Jon, det var en spelman som spelade med Paul Olle. Paul Olle och han var ett par när jag var grabb. Så vi får väl tro på Seb Anders och säga att det är efter... Inte efter, utan en av Sergio. Det är mycket vacker låt. Mm. Thank you.
ta. Kan vi ta upp igen? Ja, ja. Den hette... Boom, kika fick det, bye bye. är det Roger som har gjort den där? Nej, Fredrik. Det är Fredrik Lind ifrån Bergsjö. Mm. Ja, så det är en modern man nu, nutida? Mm. Ja, just det. Hur gammal är Fredrik ungefär nu? Ja, 40. Mm, ja, ja. Det är sina bästa år. Ja. Ja. Så det är det som är intressant, att det kommer en del nya låtar som är trovärdiga, som man tycker är fina, roliga att spela. Ja. Vad jag tänkte på. Nu tar vi ettan. Dina fans. Thank you.
fina låtar. Mm. Det där är en systerpolsk, det är Timas Hansen för Timas och Anders. Ja, spelar du stämma till? Anders. Och det var systerpolska nummer 2 för några. Minne Per kan vi ta. Mm.
Liksom efter min och Per som är från 1790. Mm. När man kommer ner åt i slutet på 1700-talet, då blir det ganska mörkt. Man vet inte riktigt vilka låtar som är efter vem och så vidare. Hur fick du tag på den där? Ja, det är Gessa som han spelar. Där ska det ju vara lite, ja. Den ska spela så där. Kärvt. Historia med den där. Därför att den är norsk, va? Och jag lärde mig den där av Janne Harr. Mm. Som en trummis i Trim och Bumba. Och han sa, ja, sen frågade honom vad är den? Ja, den är från Norge på den. Ja. Han visste inte. Och så spelade Kalle och Anne var jag inne på hans platta. Och då frågade han, ja, vad är det för låt? Ja, du, säger jag. Alltså, den är från Norge, men jag har aldrig hört någon. Jag har frågat många, men ingen känner till den här låten. Då sa Kalle, ja, men du kallar den för Schottis efter Harry. Ja. Och så gick det några år. Och så plötsligt så finns det ett ställe som heter Harry. Och där kommer det ett spelmanslag. Därifrån. Och så
Så de spelar schottis från här. Det var den här. Så de tog den. Det var bra det. Ja. Så där kan det gå med just alla. Du vet, när man ska ha göra vetenskap och få musik, då går det åt helskotta, för hälften är bara, ja, man kan inte lita riktigt på spel med. Jaha, hör du. Västbjörkavisan då? Som är här. Ja. Hur börjar den? Thank you.
låt så jag inte behöver göra någonting i stämman. Måste tänka på stämman då. Hör du, vad man ska säga? Jag kom på en annan låt där. Fan, de är bort dem. Bara en gång så kom på dem. Har du gjort några låtar, Björn? Ja. Spelar du den? Spelar du Muvals? Marianne Svart? Spelar du stämma till eller? Ja, tycker den är svår att spela. Ja. Ja. Din egen? Ja. Alltså, men det är inte lätt spelare. Jag vet inte vad det beror på. Jag brukar inte göra några svåra låtar. Men fan. Men den är lite... Va? Ja, den är lite speciell. Ja. Jättefin. Ja, vad ska man hitta på då? Så mycket har vi nu. Ja, brukar vi spela Leksands brud, men vad som helst. Thank you.
det blir så när vi får, när man går på lite låtar. Skänkt åt den. Vad ser du då? Skulderläggen då? Persiation där, Mart, ser du... Börja så här. Nej, inte. Det finns tre bitar som börjar så där. Det är på blues. Och så... Och sen den här från Orsa. Och sen finns det den fjärde. Och det är Pers Eriks. Nej. Det är besvärligt när de börjar precis likadant alla fyra. Vi tar någon boda, någon boda låt då.
Ta för toner då. Thank you.
Jag märker på den här armen när man spelar länge så jag har ont i den. Men det går över bara efter ett par minuter om man lägger av sig. Ska jag spela en rolig bit för dig? Ja. Visa vad det här är då. Polska efter Bläck och Anders. Då. Det lät som Hörgalåten. Ja, precis. Är det samma? Ja, det är samma. Men, så det, och Bläck var först. Ja, nej. Förmodligen var han inte det, utan jag skulle tro att antingen blev han var ju med på Skansen 1912, tror jag, så var det en stor spelmanstämma där nere. Det var många hälsingar där och jag tror de var där, röstarna. Och... Var det då Riksspelmansmärket? Det var någonting som så jag, ja. Och i alla fall så var det då Nils Andersson fångade upp honom. Och så snodde han berömde honom så mycket, Bläck, och så, för han ville inte ge från sig och låta, alltså, men här är ni ju en nationell stolthet, ni måste väl förstå, det här är ett svenskt arv, ni är fantastiska låtar, Bläck, och så till slut så gav han med, så fick han 6 låtar. Och så sen så sa han på slutet, så sa han: ja, och det kanske kan gå för som jag kommer upp till Orsa, till
till här Lecco att få några fler låtar. Och det sa han, ja. Ja. Du tänkte han, det blir ju aldrig av. Men det blev det. Och det finns ett vittne liksom när han kommer upp i sin skäs där. Du vet, en sån där flott skäs och så hög hatt hade han. Och stanna utanför på gårdsplan utanför Bläckos lilla stuga där. Och då hade han stått framför fönstret och sett den där. Då sa han, men nu kom den där djävulen. Då visste han, då var det slut liksom med. Då, för han visste han kunde, han kunde inte neka honom. Så då var det slut med hans egna låtar. Då var det allmän egendom. Ja. Men förmodligen så antingen träffade han hälsingar där då, och fick den där låten. Eller också så finns den där låten i Norge också. Det är svårt att säga vad som är först där. Ja, idag nu då så har ju Lisa blivit ett år äldre. Igår så var hon 27, nu idag är hon 28 år. Någon Orsa-Lisa här. Där det var Orsa-visan. Och ja, man kan väl säga att det är lite akvarium med Anders Sjöna av det. Men vem som var först, det är svårt att säga. Ja, det låter som en mycket gammal visa som har funnits lite överallt. Det är vad jag tror. Hör du, jag tänkte på den där steklåten som är gjord på Affären med Anders Sjöna. Har du den? Thank you.
den här låten är en ganska typexempel på hur man tog redan såna här gamla folkvisor eller, och så gjorde man om dem till skänklåtar och polskor, ofta till polskor. Det finns väldigt många polskor som är gjorda på till exempel Vår vinda friska. Det är en populär sån där. Men också den här Akvärmland, Värmlandsvisan. Och nu ska vi ta det här, man har svårt att märka det där på en gång att det är gjort på den, men när man tittar på så är det faktiskt ton för ton den. Om du tänker på. Ja, alltså det, och även andra episoder. Friska. Det finns ju, spelar någon utav dem där? Siljans näste där. Jag vet inte, det spelar den här från Mora, den är lite ovanlig. Jag vet, ska vi friska upp minnet? Folk känner ju inte igen de där gamla länge, men den går så här. Mm.
går ju själva visan. Mm. Och i Orsa där har de också en variant på den där. Och den heter Lorikspolska. Och man kan väl säga att det är mest första reprisen som är gjort på den. Men mm. ja, de ska alltid vara lite märkligt i Orsa. Mm. Tar du stämma eller ska jag ta stämma eller? Ska vi byta? Lorikspolskan ifrån Orsa. Brudhisslåt. Det är en gammal ceremonilåt som man använde vid bröllopen. Då hissade man bruden. Och då bara slängde man inte upp dem i luften som man gör med fotbollslag, utan de var ju väldigt
högtidligt klädda och med fantastiska frisyrer och sådär. Så de sattes på en stol då i mitten. Sen börjar man då dansen runt om dem. Så det var ringdans kan man säga. Mick. Och två håll. Och sen så kommer det till ett ögonblick. Då går alla in emot där. Den där stolen. Och så tar de och lyfter upp. Sakta. Väldigt pampigt. Ja. Så att man kan säga att den första omdansningen, det är ju det här. Och sen så till slut så börjar han gå in mot, det låter så här. Sen då jublar ju alla och sådär och sen sänker de henne sakta ner. Och det är ju de där bröllopsceremonierna, de kan ju vara lite grymma ibland. Alltså för att om bruden var oskuld, då fick hon ju bära brudkronan, för kyrkan hade en speciell brudkrona att låna ut och då fick man bära den. Men om man inte var det, sen om man var med barn eller någonting sånt där. Då fick man sitta på stabbe, som det heter. Då satte de bruden på en fälld björk. Och så hade de en speciell låt till den här stabblåten. Och det var förnedrande. Alltså, jag vet inte hur mycket det användes. Men du säger lite grann om de där tiderna var rätt så hårda. Man fick veta att man levde. Ja. Någon annan bröllops. Ja. Ja. Leksand har vi spelat. Ja, har du någon förslag? Vem var det som har gjort den där? Det var han. Vad fan, Brynäs.
Primi, ja. Så honom träffade jag. Mycket han var hälsa på mycket i Leksand här på ja, 50- och 60-talet så träffade jag honom där. Bra spelman, trevlig. Men det var, vad säger jag nu, det där måste vara den där... Tackvisa var det inte. Tackvisa? Ja, just det. Den där använder de väl som... Ja, någon psalm också. Ja, jag vet inte, jag tror jag spelar en sån. Den används i så här folkmusik. Ja, just det. Tackvisa. Orsaka tackvisa kan du lära. Det var bara det att det är ingen tackvisa så, utan det är ju den använder de när de släppte ut tackarna på våren. Men vi trodde att det var i många år. Jag tror att den där andra delen utav den där, det är nog en vanlig polska. Mm. Det är nog det första som är själva visan. Ja. Mm. När du trampar foten, det knäpper till ordentligt. Är det någonting som är löst under där? Ja, jag får försöka hålla mig. Mm. Men, ja... Och så vad hade vi, ja, mer brud, det finns ju. Thank you.
Ja, just det. Just. Har du mer, är det någon mer Pers-Eriks? Jag tänkte på några hinderkärk. Efter Per-Olle, va? Ja, eller Hinderkärk. Jaha. Gösta spelar ju den där. Om man ska ta någonting som... Jag tar måndagslåten. Det är ju en väldigt enkel låt. Men det är nog otroligt gammal. Och en gammal ceremonilåt skulle jag vilja säga. En av långans karaktär riktigt.
Och den spelar man när man på måndagsmorgon när man hade haft fest. Och det kan vara några reminiscenser där utav från förkristen tid med lite soldyrkan och sånt där. Det vet jag inte, men den är väldigt en märklig låt. Sätta ihop lite olika långdanser. Det här är någonstans från Vomhus. För barn. Om man gjorde någonting först man gick mot varandra och tackade varandra eller sådär. Ja. Och sen brukar vi ta en annan utav Jannis Appär som spelar huvudet på en gammal gubbe. Jannis Appär. Thank you.
det är också en sån där långdans. I den där äldre musiken, så att säga, från Orsa, inte bara Orsa, utan man hade ju ett sätt att sjunga på som hade en annan skala. Man kan säga att man intonerade lite olika på tonerna, och det där varierade man ju med. Det var mera liksom en färgning, ett språk, ett uttryckssätt. Så att om man till exempel i en koral satt i kyrkan, och det var texterna kunde ju vara ganska svavelosande, och det var väl väldigt få i kyrkan som trodde att de verkligen var säkra på att de skulle komma till himlen. Så det kan vara en hel del ångest inblandad i sånt här också. Och man kan säga att lite av samma sak som finns i bluesen, att man sög på toner, man ändrade lite grann. Jag ska visa en enkel koral om det de här jungfrurna som hade för lite olja i sina lampor. Och då, det är en enkel melodi, så den går så här. Sen fanns det en annan form av rytmik också när man sjöng visor. Och vad jag kan förstå så har det lite grann med att göra med vallåtarna. Alltså att man hade det här ekot i tankarna. När man tog ut tonen för att klinga ut. Liksom man stod på stora höjder på fäbodar och så vidare. Och det var ju kvinnorna då som arbetade på fäbodarna och också sjöng i stor utsträckning. Så att det där kom in lite grann i vissången överhuvudtaget. Och det finns någon form av ja, vad ska man säga, av rytmik i det här. Fast den är ojämn, den är inte ojämn, utan den bygger på att det ska klinga ut och vila. Och sen ska det vara, kan det komma snabba, blixtsnabba passager, och så ja, hamnar det. Det finns en kärleksvisa som Pekkospers kärleksvisa. Det är ganska typiskt hur det kunde vara när man sjunger. Thank you.
Sådär ungefär. Och det är väl, man kan säga att det är mer som en, som ett språk, som en dialekt. Det finns några speciella regler som man använder hela tiden. Det, så var det inte riktigt, utan man sjöng liksom som man kände det på något vis. Och sen så fanns det då de där idealen, vissa tonstegsideal som fanns i de här instrumenten, horn och pipa och sådär, som fanns på fäbodarna. Så det var fullständigt naturliga intervall, kan man säga. I Orsa-musiken då, där kan man ju säga att det finns två olika dansrytmer, alltså olika rytmer. Det finns den äldre musiken, där man kan känna långdansen. Den är väldigt jämn egentligen, alltså. Medan den musik som kom in då på 1800-talet med Blecko, Anders, där kan det vara så att, alltså, man går ifrån själva grundrytmen, men den finns där hela tiden. Men det kan gå så stora bågar över takterna. Och det innebär att på de där låtarna, då måste man hålla en absolut jämn grundrytm inom sig, alltså. Det måste vara absolut jämn. Får absolut inte öka. För det är då dansarna, va, de är ju tvungna att lita på det här. De dansar ju i jämn och sin rytm. Och när du kommer in tillbaks till grundrytmen igen, då måste det vara exakt. Missar man där, då är ju dansarna väck. Då litar de ju inte på spelmannen då mer. Då vågar de ju inte dansa på det där sättet, för att den svävar ju orsapolskan. Och det är ju spännande ögonblick när, vad jag kan förstå, man svänger, gör de här svängarna. Så att min farfar, han sa så här, och det här fick jag reda på av min mor för några år sedan bara. Han var duktig dansare och var med och startade, ja, hembygdsföreningen i Orsa och danslaget och sådär. Där. Och han sa om orsapolskan, ja, den kan ju dansas på lite olika sätt, men det viktiga är att man ska dansa på fläck. Man ska snurra på fläck, så. Alltså på stället. Och det gör man ju inte nu. Jag har ju pratat med några duktiga dansledare och talat om det här. Jo, de kan nog hålla med om att det har kunnat vara så, men de vågar inte börja på med det. Det har blivit lite heligt med det där. Och det var ju många av de här gamla dansformerna, polskformerna, de hängde ju på håret. Det var ju ofta, i Orsa var det ju, vet jag bara, nästan en enda man som kunde visa då hur han dansade. Det har man gått lite efter, kan man säga. Och det är ofta äldre män som har visat de här danserna, även Boda polskan. Och det har gjort att det har blivit en viss stil på det. Det ska vara lite stelt och det ska vara lite... Och det beror på att det är äldre män som har visat det här. Så att man ser... man kan ana att det var ju friare med dansen förr. Man dansade bäst man kunde, tror jag. Och sen dansar man nog fortare.
när man gör nu. Så Orsa-Volskan har bara blivit långsammare och långsammare. Vi försöker väl ta upp tempon här lite grann och friska upp det nu på senare tid. Men det är ju dansarna som ofta begär att det ska gå långsamt. Mm. Kanske du inte kan stegen. Nej, och det har blivit för lite för noga. Det ska vändas precis och fötterna ska vara precis och sådär. Va? Och det var ju inte så, gick ju inte att dansa så för. Bara på, vi har en loge här uppe med både hästar. Mm. De får dansa på det golvet här på Hovrastämmen, typ på våra stämma här. Ja. Då får de känna hur det var. Mm. Alltså det går inte med några större finesser. Utan, och skorna ska man inte tala om. Det var både stålklackar och eller sån här grejer. Så att det var mycket tjo och stamp, tror jag. Sen så berättade, för jag, när jag var grabb då hade jag ju stora ambitioner att gå till de äldre och ta reda på verkligen allting och undersöka och spela in. Och jag blev ju väldigt förvånad när jag gick till de äldre, för de visste ju nästan inte vad Orsa-Volskan ska ha. Alltså, så att visserligen var jag ute för sent, det var jag, men... Menar du dansen? Dansen, okay. Dansen, ja. Och de kände inte till heller så mycket av musiken. Alltså jag var besviken där. Och men så pratade jag med Jössa. Och han sa det att de gick ju till vissa gårdar när han var ung. Som spelade. Jag tror det var två gårdar de gick till. Och där kunde de ju låtarna. De visste, kände till låtarna, de kände till dansen. Så att det var en någon form av kulturell elit på något vis i de där gårdarna. Men det var alltså inte allmänt då. Även när han var ung. Just Anders. Han var född, var han född 76 eller någonting sånt där. Så när kan det ha varit att allmänheten kände det? Ja, det måste ha varit då i början på 1800-talet eller sådär. Alltså de hade ju de här onsdagsdanserna som ju var det enda som de, som så här, den vanliga människan, piger och drängar och så vidare. Mm. Fritid de hade egentligen. Och det enda andningshålet kan man säga. Ja. Och min farmor blev 100 år och hon skrev alltså dagbok ända sedan hon var 9-10 år. Varenda dag. Mm. Så att det är en väldigt intressant dagbok det där. Och hon skrev det. Hon var syster med Anders Zorn. Va? Ja. Så hon bodde då på Zorngården. Och Min farmor. Din farmor. Ja, min fars mor. Ja, okej. Okay. Ja. Och så hon skrev det att hon hade varit på en sån där dans. Hon tyckte att det var lite för mycket fylleri där. Ja. Och hon hade fått, så, när hon har påpekat det, så har hon fått så mycket skäll. Alltså. Så jag tyckte det var väldigt obehagligt. Så att det är klart att det var en väldigt, ja, man tog tillfället i akt och leva ut lite. Men jag tror att de där danserna var väl det som kyrkan reagerade till slut mest på. Det var därför som det var lättare att, alltså de kunde inte göra någonting liksom åt musiken, va? För, men den användes ju i kyrkan och sådär. Men däremot så kunde de, då gick de
på fiolen. Och att det var djävulens instrument. Ja. Så därför så fick ju folk inte spela fiol. Alltså. Men melodierna, de levde kvar. Och det är ju tur. Så folk sjöng de istället då. Ja, och det var helt okej. Ja. Och många av de här duktiga spelmännen, de var också högt uppsatta män i Orsa. Som satt i olika styrelser och nämnder och kyrkor, fullmäktige och sånt där. Mm. Så att, ja, det var något märkligt förhållande, så att säga. Sen fanns det en spelman då som hette Lunds Anders Ersson. Loriksen kallades för. Han var en riktig värsting. Och han var en duktig spelman, som tusan. Och han, det är flera låtar av honom som finns kvar, jättefina låtar. Vi spelade en bland annat då. Men han, det gick så långt, förstår du, så att han var ju osams med polisen och med kyrkan och med hela etablissemanget. Och gjorde bort sig så mycket så att det finns lite olika versioner om det här. Om han rymde eller om han till och med fick ett ultimatum, du får sticka härifrån. För de skämde, alltså Orsa kommun skämdes för honom, han hade gjort bort sig. Så att, men i alla fall så lär det ha varit så att han har gått ombord på en båt. Och det här var ungefär 1870. Så att han var 24 år. Och när han kom, när båten la ut, då hade länsman, antingen så jagade länsman och försökte ta honom. Mm. Och misslyckades. Eller också var han med där för att se till att han kom iväg. Men i alla fall så han sätta sin gest där och då hade Loriksen tagit upp fiolen på däcket där och så han spelade en gånglåt för länsman. Så det är stor. Sen har man aldrig hört om honom. Vet man vad båten gick? Alltså man tror att det var till Amerika då. Mm. För det var ju det som, det var ju stora utvandringar och de är ju väldigt noga kartlagda, men han finns inte med där. Mm. Det var senare, några år senare det här. Jag tror att det var 1870. Och ja, det skulle vara intressant att veta vad som blev av om man blev gangster eller i Amerika. Ja. Bytte namn om. Eller om han var en så pass bra spelman så att han finns med på en tavla där tingsmarschen, alltså de går till tinget. Ja. Med lands, ja, det var massa höjda personer där i den där marschen. Och så går en spelman i spetsen och spelar. Ja. Och Erik Moreus berättade för mig att han hade, de hade varit i den där salen där den där målningen hängde. Och då han frågade Gösta om, hör du, vad är det här spelman då? Ja, är inte Loriken då? Är. Så. Ja, så att, och jag vet att Gösta han pratade på något ställe, var någon band om Lunds Erik. Alltså han pratade med någon, hans far egentligen. Han pratade inte om Lunds Anders. Mm. Han var ju dräng han då. Herpers. Någonting utan. Ja, detta om detta. Det finns en version då på en sån bit som finns i Boda. Thank you.
det är ju väldigt välkänd bit. Men Loriksen-versionen är så här. Du får en annan tonart. Det är ganska roligt, just den här, det som man tycker är båda schabloner. Ja, det kommer ju i Orsa-låtarna också, men det kommer på ett annat sätt som man tänker inte på det. Ja. Och framförallt så är det rytmiska. Att här har du en rytm som du spelar till. Den finns där, den finns i kroppen. Det finns ju dansarnas kropp. Men den markeras inte. Utan det om du jämför här. Ja, alltså det det har, och sen har du Orsa då, den är ju... Ja, alltså det blir... Då är man ju inte på andra vägar, så att säga. Det är lätt att gå vilse där. När man just det. Mm. Och man börjar, när man dansar, det som man kommer ihåg, man börjar alltid på ettan. Alltid på ettan. Ja. Så att om man inte vet det, då är man borta i Orsa-polskan. Man måste börja på ettan. Och sen har du det där. Också. Alltså. Men du börjar alltid på ett. Ja, jag kommer ihåg att i dansen att när man svänger runt, det är inte runt som en cirkel, det är mer som ett ägg. Ja, ja. Ja, just det. Ja, det var ju lite grann om Orsa. Vi satt, om man tar Orsa brudpolska, så fan är det nu. Det är en sån där typiskt gammal... bit. Och Jannis Appär, han spelade efter honom, så är det en helt annan rytm, va? Mm.
ser. Ja, här har jag. Kan man ju tänka sig att Orsa-polskan den har dansats på, inte bara på ett sätt då. Dansar du själv? Ja, sådär. Alltså det har ju, men spelar man så blir det ju inte så ofta. Man spelar ju mest. Det, men ja, jag önskar att jag hade dansat med, för jag tycker egentligen om att dansa. Jag märker nu på de unga spelmännen. De får ju lära sig dansa. Ja. De börjar och de dansar mycket. Jag tror att det kan kanske hjälpa att spela bättre. Alltså, ja, absolut. Det, framförallt så, det man inte får göra i Orsa-låten, man får inte öka. Och det kan vara svårt att inte göra det eftersom Orsa-låten finns ju en väldigt intensitet i egentligen. Men det finns också vila i den. Alltså, så att och då på de här intensiva ställena, med snabba ställena, det där är lätt att öka. Va? Så man tar inte ut, man förkortar lite här, lite där. Mm. Det måste ut alltihop. Annars så ökar det här liksom. Mm. Ja, jag vet inte. Det finns så mycket att prata om. Ja. Oj då. Ja, okej. Okay. Thank you.
ombyggnande. Ja. Mm. Ja. Per-Erik. Per-Erik, ja. Mm. Perssons far kan man säga. Mm. Det är tre generationer Pers. Det är Pers Hans då yngst. Det är min bebiskompis i många år. Och sen Pers-Erik, hans far. Och Pers Olle. Mm. Urfadern. Är det en som är en ung nu också, alltså Pers Hans? Pers Hans, ja, ung, han är 2 år yngre än vad jag är. Men så har han någon sån flicka som spelar också? Alexander. Mm. Alexander, ja, han spelar. Okej. Okay. Mm. Så du fortsätter? Jätteduktig, ja. Ja, de var nog med. Har du bott med? Ska vi ta en avslutnings... Ja. Mm. Ja, då heter den Avskedsgalan. Nej, den heter Min levnadsafton. Det passar bra. Mm. Det var gjort Anders. Mm. Okej, då tar vi den. Mm. Och sen vill vi tacka för oss. Ja, tack.